Ett 80-tal företag har flera spännande examensarbeten för just dig. Här får du en unik miljö med närhet till världsarvet Höga Kusten. Jag heter Celie Hjelm. Jag jobbar som maskinkonstruktör och industridesigner på Höga Kusten Teknikresurs. Jag konstruerar maskiner till sågverk framför allt och designar och är med under hela produktutvecklingen. Jag började som praktikant och sen fick jag vidare anställning, så att jag har jobbat här sen dess, sen praktiken tog slut. Praktiken var en jättebra inkörsport tycker jag. Man är så fast i studiebubblan när man pluggar på universitet och arbetslivet är en annan grej. Så att ha lite ett mellansteg där som praktikant var toppen, både för företaget och för min egen del, att man får känna på varandra lite och se om det, ja, om det passar sig. Första månaderna när jag var praktikant så fick jag vara med i en liten trainee-grupp. Och då var vi några stycken från varje företag i HKIG som pratade och hade möten. Vi sågs kanske någon gång varannan månad och fick, vi fick lära känna varandra. Så för medlemsföretagen i HKIG liksom bands samman lite på den här trainee-mötena. Jag tycker verkligen att jag har ett bra jobb. Vi tittar in till börsnoterade Absolicon som utvecklar supereffektiv solvärme för industri och fjärrvärme. Här träffar vi Mustafa Turk som efter examensarbete fått fast jobb. Jag heter Mustafa Turk och jag jobbar som säljare på Absolicon solkollektorer i Härnösand. Jag besökte Höga Kusten Industrigrupp hemsidan och jag hittade examjobb på Absolicon med Höga Kusten Industrigrupp. Det handlade om hur solenergi ska ersätta gas med industrivärme. Så. Efter jag är klar med examjobbet, fick jag en erbjuda till att jobba här i Absolicon. Varje dag är lite annorlunda. Vi utvecklar en ny marknad, en ny teknologi, så det är roligt att vara en del av det här företaget. Det är bra här i Höga Kusten tror jag, att det är billigare att hitta på stad här än Uppsala till exempel, och en liten och en härlig stad tror jag, och hela området också.